Så, med detta sagt, så ska vi ändå ha vår debatt här idag som går i en helt annan anda, i den antirasistiska andan. Och jag skulle vilja bjuda upp våra företrädare för de olika partierna. Om vi börjar från vänster till höger, om ingen misstycker, så börjar vi med Kristina Höj Larsen. Representera Vänsterpartiet här ikväll. Vi har också Hans Ekström från Socialdemokraterna. Vi har också med oss ikväll Mehmet Kaplan från Miljöpartiet. Vi har också Victoria Cavesa från FI. Och Johan Edin från Centern. Varsågod upp på scenen. Och sist men inte minst för Moderaterna, Ole Jörg. Ole Jörgen Persson, förlåt. Så, tack så mycket. Jag ska väldigt snabbt förklara reglerna. Jag ställer frågorna. Och ni kommer få 2 minuter var att svara på de frågorna. Jag kommer klocka er. Jag måste vara tuff där. Om man redan har fått ordet men det sägs någonting som man reagerar på, så har man rätt att replikera 1 minut följt av 1 minut slutreplik. Maimona finns här för att göra det som jag inte har hjärta att göra riktigt. Och det är att pressa er till att bli lite mer tydliga. Och lite mer skarpa om det är någonting som inte är tydligt. Så att med detta sagt så tycker jag vi sätter igång den här debatten med en gång. Det finns ingen mer tid att förlora.